Hallå kära vänner som sitter och fika här allihopa. Mitt namn är Sibylla Helsdotter och jag har gjort två diktböcker. Och den som jag ska läsa nu är I kärlekens närvaro. Men, vet ni vad det här är? Så vad är kärlek för er? Sök aldrig styrkan utanför dig själv. Sök den inom dig själv. Sök aldrig modet i egot. Sök det i din själs blomma. Sök aldrig morgondagens gryning i en annan värld. Sök den i nuets gyllene tanke. Sök aldrig hoppet i någon annans ord. Sök det i den tillit du bär på. Sök aldrig kärleken i någon annans fotspår. Sök det i ditt hjärta. Jag väntade mig kärlek men fick hat. Jag väntade mig förståelse men fick misstänksamhet. Jag väntade mig ödmjukhet men fick kalla handen. Jag väntade mig ömhet men mötte kyla. Jag väntade mig harmoni men fick kaos. Jag förväntade mig vinst men fick förlust. Jag förväntade mig framgång men fick bakslag. Jag förväntade mig ljus men fick mörker. Jag vände mig till livet och frågade varför. Livet svarade: din väg är kantad av tvivel. Och ur tvivlet föds tillit. Och i tilliten finns kärleken. Och i kärleken hittar du din sanna seans. Håll om livet och skapa mångfalden. Håll om kärleken och känn dess vingslag spridas. Håll om glädjen och känn dess kraft växa. Håll om harmonin och känn vågens sång. Håll om lugnet och känn vindens smekning. Håll om fantasin och känn flödets makt. Håll om fattigdom och känn dess rikedom. Håll om vännen och känn vänskapen. Håll om glädjen och känn skrattet. Håll om kaoset och ordningen finner sin plats. Håll om skaparen och känn själens fullkomlighet. Förlåt mig när livet står i lågor, för då är jag inte mig själv. Förlåt mig när ordet flödar från källan, då den universella sanningen gör sig hörd. Förlåt mig när jag är närgången, då vill jag bara veta och vara tyst. Förlåt mig när tiden är trist, då har tanken om glädjen runnit iväg. Förlåt mig när jag vankar hit och dit. Då är jag velig, vet ej åt vilket håll jag ska gå. Förlåt mig när jag sårar dig. Då tänker jag mig inte för innan jag uttryckte ordet. Förlåt mig när jag inte förstår dig. Då har jag inte varit där själv. Förlåt mig när jag inte hör dig. Då lyssnar jag inte. Förlåt mig
När jag inte hjälper dig, då behöver jag vila eller hålla på med mitt. Förlåt mig när jag stör dig. Då vill jag bara vara vid din sida. Förlåt mig när tiden är kort. Då har jag en plats till att vara på. Förlåt är det viktigaste ordet vi alla kan uttrycka när vi inte hittar andra ord. Låt var dag fyllas av glädje, där ingenting är osynligt. Låt var dag fyllas av harmoni, där lugnet alltid finns till hands. Låt var dag fyllas av kärlek, där hjärtan slår i takt med helheten. Låt var dag hyllas till livet, så att tilliten alltid finns där. Låt var dag fyllas av skratt, så att världen ler tillbaka. Låt var dag fyllas med vänlighet, så att vi alla sträcker ut en hand. Låt var dag vila i hjärtats hand, så att förlåtelsen finns i stillheten. Låt var dag vara en underbar för just dig, när kvällen ändat sitt lopp. Låt var dag bli den bästa som skapas för ditt syfte. Jag omfamnar min kärlek så att jag kan omfamna din kärlek. Jag omfamnar mina känslor så att jag kan omfamna dina känslor. Jag omfamnar min frihet så att jag kan omfamna din frihet. Jag omfamnar min vänlighet så att jag kan omfamna din vänlighet. Jag omfamnar min ödmjukhet så att jag kan omfamna din ödmjukhet. Jag omfamnar min stund så att jag kan omfamna din stund. Jag omfamnar mitt hopp så att jag kan omfamna ditt hopp. Jag omfamnar min respekt så att jag kan omfamna din respekt. När jag omfamnar mitt liv så omfamnar jag ditt liv. Tack så mycket för att ni lyssnade och ha en underbar och kärleksfull dag på er resa här. Tack!